Hej, mitt namn är Anoush Shaitan, 21-årig kille från Göteborg, stand-up-komiker och kontaktperson. Min fråga till politikerna är, varför är ni grönt ljus för kriminalitet i Sverige? I Sverige läggs mycket pengar på fängelsen och att bygga ut fängelsen istället för eftervård. År 2006 fick bara 800 personer eftervård efter de har suttit i fängelse, och det är fel. Får man inte eftervård så är chansen stor att man får återfall igen och faller tillbaka till kriminalitet. Och mycket av det är oftast drogrelaterat. Och det får de inte heller någon hjälp med till exempel avgiftning. Det behövs mer satsning på de delarna än satsning på att bygga ut fängelserna.